Det här känns så bra, va? Riktigt vinn. Det kan suga i tropiska saften. Nej, inte saften. Tropiska juicen. Nej, inte juicen. Läsken. Ja, tropiska läsken. Och jag tycker också. Jag tycker att du ska dö idag. Så sexar. Sexigt. Kolla. Jag är saxmannen. Liksom. Tjena. Vad är Dextino? Dextino. Måste låsa upp den här dörren. Aj, min Georgia. Ja, det Måste låsa upp den här Det där är min syra. Det är min telefon. Nej. Liksom, alltså nu har jag blivit nu ska jag kasta ut den här genom fönstret. Kolla! Jag vet inte. Jag såg inte. Det var mus! Kolla då! Aj, min Georgia. Så jag kastar ut den igen. Hjälp!